En podcast från Aftonbladet. Podcasten presenteras av Prisjakt. Gör smarta listor och smarta köp. Ladda ner Prisjakts nya app idag. Det var rånet som kom att bli ett av de mest spektakulära i världshistorien. Helikopterrånet mot värdedepån G4S i Västberga i Stockholm 2009. Det var vid femtiden på morgonen som rånarna landade en helikopter på taket till värdedepån i Västberga strax utanför Stockholm. 3-4 personer hoppar ner på taket. Med sig har de långa stegar. Rånarna firar upp pengarna i säckar. Helikoptern som hovrat ovanför depån landar för att plocka upp rånarna. Ungefär 20 minuter efter att rånet påbörjades lyfter helikoptern med rånarna och 39,1 miljoner kronor. Pengar som fortfarande är borta. Ja, vi är många som minns när vi vaknade upp den där fredagen i september 2009 till nyheten om värdedepån som rånats av män i helikopter och lyckats fly undan polisen. Rånet blev enormt uppmärksammat världen över. Rånarna glorifierades och man pratade om rånet som om det varit på film. Till slut dömdes 7 personer till fängelse för rånet. 7 personer som nu alla är på fri fot. Rånarna kom över 39 miljoner kronor, pengar som aldrig har återfunnits. Trots att totalt 10 personer åtalades så är det fortfarande inte heller helt klart vilka som var inblandade. Det har gått 15 år, men trots det är helikopterrånet återigen på allas läppar. I dagarna har nämligen Netflix släppt en serie om händelsen och om personerna som utförde rånet. True crime är ständigt ett hett ämne hos många, men när det gäller just dramatiseringar av verkliga händelser är det ändå svårt att veta vad som är sant och vad som är fiktion. Serien är skapad av regissören Daniel Espinosa och manusförfattaren Ronny Sandahl. Och så här berättade Sandahl i en intervju i Kulturnytt i P1 om serien. Jag plågade dem med frågor i dagar. Alltså. Jag har ju en bakgrund som journalist så jag är van vid att trötta ut folk med frågor. Så att det var att jag ville ju veta allt naturligtvis. Och dessutom så upplever jag nog att vi har ett antal svar i den här berättelsen som tidigare aldrig har varit begripliga kring rånet och som inte heller polisen någonsin har förstått kring rånet. Varför blev rånet så uppmärksammat? Varför glorifierades rånarna och vilken kritik har riktats mot den nya tv-serien? Det pratar vi om i dagens Aftonbladet Daily. Jag heter Jenny Ågren. Och jag är med Linda Hjertén, krimreporter på Aftonbladet. Linda, det är nu 15 år sedan helikopterrånet. Vad minns du från morgonen den 23 september? Nej, men det var ju full rulle, det får man ju säga. Alltså hela redaktionen kokade ju. Det här var ju någonting som man inte hade riktigt sett förut. Det hade ju föregått som en lång period av många värdetransportrån som sen folk upphörde med eftersom det inte riktigt funkade längre när man införde bättre teknik i värdetransporterna och så vidare. Så att det här var liksom någonting nytt. Det här var ett av de största, mest spektakulära rånen i Sveriges historia. Vad var det som gjorde det så fascinerande? Ja, mig veteligen så har man aldrig använt en helikopter på det här sättet förut vid en värdedepå. Det här var ju spektakulärt såklart med en helikopter som hade använts. Att de här sen hade tagit sig ner via stegar in i värdedepån och sen sprängt sig in. De fick ju spränga flera gånger för att ta sig igenom en säkerhetsdörr där. Så det var ju spektakulärt också det faktum att de hade, tror man ju då, flera medhjälpare som också hade lagt ut fotanglar för att stoppa polisen. Man hade även innan då planerat det här noga genom att lägga ut en bombattrapp där poliserna förvarade sina polishelikoptrar, vilket gjorde att de inte kunde lyfta med de helikoptrarna, för de visste ju inte om bomben var äkta eller inte, vilket gjorde att helikoptern heller inte kunde jagas på det sättet. Så det var att det som var spektakulärt var ju tillvägagångssättet och att det hade planerats så väl. Och till en början så glorifierades ju rånarna som nästan hyllades för att ha genomfört rånet på just det här sättet. Varför tror du att det blev så? Ja, där var ju alla medier lite skyldiga tycker jag. Det blev mer som en Hollywoodfilm än det som faktiskt hade hänt. För det som ju faktiskt hade hänt var att även om ingen skadades inne i värdedepån så var det ju ändå 24 anställda på plats som ju upplevde en enorm dödsskräck den där morgonen. Ja, de blev ju också instängda i ett trångt utrymme i flera timmar. Linda, du var ju på plats under rättegången efter allt det här. Hur var det att höras deras version?
Det var väldigt starkt, måste jag säga, för att innan så, den här rättegången var ju väldigt, väldigt lång, och det här var ju ett så kallat indiciemål, det vill säga att man var tvungen att liksom knyta samman massa punkter för att liksom kunna döma någon. Det pratades jättemycket om telefontrafik, deras burner phones som de hade och hur de hade rört sig, och DNA-spår på olika buntband och så vidare. Men man hade inte pratat så mycket om liksom vad som faktiskt hände där inne med de här människorna. Och det var enormt starkt att höra dem berätta, för att de hör ju då en helikopter hovra ovanför. De ser ju också på sina övervakningskameror vad som händer, och ser de här männen då ta sig in genom glastaket och på stegarna. Och sen så hör de ju då flera detonationer, för att hur välplanerat det här var så åkte ju faktiskt rånarna dit, och de hade ju tänkt göra det här på 15 minuter, men det tog mycket längre tid än så, för att de, även om de hade planritningar, så hade de inte riktigt sett den här säkerhetsdörren som, alltså som fanns framför den här rummet då, där pengarna fanns. Så de fick ju spränga flera gånger för att ta sig in. De här detonationerna, de skakade ju hela huset, och där inne, innanför dörrarna, sitter personalen på G4S och är liksom livrädda. De vet ju inte vad det är som händer, vilka är det som attackerar, vad händer om dörren sprängs in och träffar någon, kommer vi dö? Så flera stycken till slut vid den sista detonationen kastades in i en liten luftsluss som egentligen är gjord för en person, men där trängdes de då 14 personer. Syret började ta slut, de hade panik och dödsskräck, de visste liksom inte när de skulle våga gå ut. Och då berättade ju de här målsägarna om då i rätten hur de fortfarande, flera av dem, drömde om det här varje natt, mardrömmar. Hur många av dem fortfarande var rädda för höga ljud, och hur många av dem faktiskt hade känt en enorm dödsskräck. Det var 7 personer som dömdes till fängelse för rånet. Hur säkra var bevisen för de som dömdes? Ja, både tings och hovrätt ansåg de ju väldigt säkra. Alltså bland annat så fanns ju då från helikopterpiloten hans DNA på ett buntband som han hittade på värdedepåts depåns tak. Hans DNA fanns även på den här GPSen som han sen hittade i helikoptern. Vad gäller Safa Kadum, så som jag också erkände, så var ju bevisningen väldigt stark. Alltså för där han hade ju lämnat DNA på flera platser i depån. Och för de andra så handlade det också väldigt mycket om de här burner phonesen. Alltså att man kunde då se, det här var ju ganska avancerad teknik på den här tiden då, att kunna liksom, hur ska vi hitta, alltså för burner phones är ju per automatik då att man inte ska kunna hitta dem. Men då kunde man ändå se att de hade liksom, flera av de här burner phonesen rörde sig tillsammans, alltid befanns alltid på samma plats som de här gärningsmännens egna telefoner. Det var också ett av de starkaste bevisen. Mannen som körde helikoptern har hela tiden hävdat att han är oskyldig, men lyckades aldrig få resning, släpptes till slut 2015 fri. Vad har han sagt efter allt om det här som har hänt? Han fortsätter ju att neka till brott, det senaste jag hörde. Han menar att han inte hade med det här att göra överhuvudtaget. Och i en intervju 2015 tror jag det var, så sa han att han ville återgå till att jobba inom tv-branschen där han jobbade innan. Nu har Netflix släppt en serie om händelsen. Vad innebär att rånet återigen får så mycket uppmärksamhet? Vi ska prata mer med Linda Hjertén. Häng kvar. Är du redo för MMA i toppklass från Sverige? Lördagen 30 november återvänder Fight Club Rush till hemstaden Västerås för FCR 22. Och Unibet tar alla odds du behöver. Vilka stjärnor dominerar i oktagonen? Spela på fighterna hos Unibet. Stolt partner till Fight Club Rush. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Ryan Reynolds here from Mint Mobile. With the price of just about everything going up during inflation, we thought we'd bring our prices down. So to help us, we brought in a reverse auctioneer, which is apparently a thing. Mint Mobile Unlimited Premium Wireless. How to get 30, 30, how to get 30, how to get 20, 20, 20, how to get 20, 20, how to get 15, 15, 15, 15, just $15 a month? Sold! Give it a try at mintmobile.com/switch. $45 up front payment equivalent to $15 per month. New customers on first 3-month plan only. Taxes and fees extra. Speed slower above 40 gigabytes in detail. I think your SSD will be... stort jobb. Värdedepån i Västberga. Det var Europas mest svårbevakade vall. Kan du ta sig igenom den här? En glaspyramid på taket. Hur ska man ta sig upp dit? Hur tar oss därifrån? Helikopter. Det gör jag på.
Linda, nu har ju Netflix släppt en hel serie om helikopterrådet. Har du sett det? Jag har sett alla avsnitt faktiskt. Ja, och förstår du att det blir en succé? Ja, men det gör jag. Alltså, det finns ju väldigt många delar i den här som ju, i det här rånet som ju är, använder ordet igen som alla säger hela tiden och även jag, spektakulärt. Också det faktum att de här 39 miljoner kronorna aldrig hittades som de ju kom över efter rånet. Det är ju också en sån här kittlande del av det hela. Men precis som i medierapporteringen då när det begav sig och så tycker jag tyvärr att serien lite misslyckas i det här med att skildra brottsoffrens perspektiv, för att det blir så lätt att tänka att ja, men ingen skadades ju. De blödde ju inte ens. Men alltså det psykiska traumat som jag tror att de gick igenom och som många rånoffer gör, det får inte negligeras liksom. Och jag tycker att man lite hastar förbi den delen i dokumentär eller den här tv-serien. Serien bygger bland annat på en bok som Jonas Bonnier har skrivit och så även intervjuer med de som var inblandade i rånet. Vad tänker du på när du vet att de har varit med och bidragit? Vad tänker du om det? Ja, det är svårt att veta vilka som har varit med och bidragit. För det har de inte riktigt sagt. För några av dem har ju fortsatt att neka, så att jag vet inte riktigt vad de då kan bidra med om man nekar. Men det är klart att det riskerar ju att, det är väl klart att man alltid vill måla upp en så bra bild av sig själv som möjligt. Samtidigt så sas ju mycket av det som till exempel Safa Kadum, hans rollkaraktär bygger på. Han sa ju mycket av de här sakerna faktiskt också under rättegången. Att han vill ju aldrig peka ut någon annan, för det gör man inte som han menade. Men han berättade ju där om att han var i skuld och att han gjorde det här för att han mådde dåligt och hade pengar att betala. Men det är klart att det alltid är vanskligt att intervjua gärningsmän. Det är intressant, det kan vara jätteviktigt, men det är klart att vad ska man tro på av deras egna berättelser? True crime är ju också alltid superhett hos väldigt många. Men det blir ofta en diskussion om vad som är sant och vad som är fiktion. Hur skulle du säga att det har låtit i det här fallet? Jag tycker faktiskt att diskussionerna har varit ganska, väldigt mycket av det här faktiskt stämmer. De har hållit sig väldigt nära det som liksom förundersökningen visade och som domen sen fastställde. Bland annat till exempel det här med att han gick ner vid Kananbadet, skulle gå ner vid Kananbadet med helikoptern där efter att han hade lämnat av pengarna i skogen. Det har man kunnat se till exempel på GPS-färdrutten att han faktiskt åkte förbi där. Så många sådana små detaljer som faktiskt stämmer överens med verkligheten. Sen är det andra saker som inte verkar ligga någon sanning i, som till exempel då att en av de här rånarna skulle ha haft en flickvän som jobbade på G4S. Det finns ingenting som tyder på det. Så lite sådana små detaljer har de ändrat, men i det stora hela så rör den sig väldigt nära sanningen. Vi pratade ju tidigare om att rånet tidigare glorifierades, och vi har varit inne också på att man inte riktigt berättar här om offrens situation i den här serien. Tror du att det finns en risk då att det blir en ny glorifiering av det här i och med serien? Ja, det finns det ju såklart. Just för att det ändå, det är actionmusik, det är liksom stegar som firas ner genom ett glastak, det är liksom en vansklig helikoptertur genom Stockholm mitt i natten. Det finns såklart en risk för det. Samtidigt som de ju som tur är också visar gärningsmännens svagheter och också mänskliggör dem på ett sätt. Jag menar inte att det är för att försvara gärningsmännen, men att ändå visa deras svagheter också. Det är ju ändå bra att de får med. Nu är helikopterrånet preskriberat. Alla som dömdes är fria. De kom undan med 39 miljoner kronor, pengar som vi var inne på aldrig har återfunnits. Tror du att vi någonsin får reda på var de har tagit vägen? Ja, det är faktiskt inte omöjligt. Det kan hända nu när de ju faktiskt inte kan dömas på nytt, så att säga, att någon kanske berättar för någon som sen då det förs vidare. Men jag undrar verkligen om de där pengarna ligger i glasburkar nedgrävda någonstans som serien visar, eller om de faktiskt användes direkt. För de där pengarna är ju oavsett idag värdelösa. Linda, som sagt, ingen kan dömas för det här igen. Tror att vi kommer få veta någonting mer om helikopterrånet? Ja, men kanske. Det är ju inte omöjligt att någon av de här dömda rånarna till slut skriver en egen biografi över vad den menar händer. Det får vi se. Eller att någon går omkring i skogen och gräver och råkar hitta de här pengarna. Det, ja, vad som helst kan hända. Tack för idag, Linda. Tack.
Sist här Linda Hjertén, krimreporter hos oss på Aftonbladet. Jag heter Jenny Ågren och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Vi hörs snart igen. Hej då! Hey, I'm Ryan Reynolds. Recently, I asked Mint Mobile's legal team if big wireless companies are allowed to raise prices due to inflation. They said yes. And then when I asked if raising prices technically violates those onerous two-year contracts, they said, what the f*** are you talking about, you insane Hollywood ass f***? So to recap, we're cutting the price of Mint Unlimited from $30 a month to just $15 a month. Give it a try at mintmobile.com/switch. $45 upfront payment equivalent to $15 per month. New customers on first 3-month plan only. Taxes and fees extra. Speeds slower above 40 gigabytes see details. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lotta Folker. Är du redo för MMA i toppklass från Sverige? Lördagen 30 november återvänder Fight Club Rush till hemstaden Västerås för FCR 22. Och Unibet har alla odds du behöver. Vilka stjärnor dominerar i oktagonen? Spela på fighterna hos Unibet. Stolt partner till Fight Club Rush. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Woo! Amazons Black Friday-week rea är här. Då kan du spara upp till 30% på allt mellan himmel och jord. Från elektronik och hem till leksaker, skönhet och så mycket mer. Oh, verkligen. Shoppa Black Friday Week-erbjudanden på amazon.se. Slutar 2 december. Med erbjudanden som får dig att oh, endast utvalda produkter i lager.